desperation. Världen brinner i drakeld. Om inte demoner eller kultister dödar den, så kommer hunger att göra det. Folk flyr sina hem för att rädda sina liv. Men det är inte min definition av desperation. Du sa att du inte går att lita på någon monsterjägare. Du sa att vi tar sista myntet från andras misär. Vi är inte hjältar, vi är bara banditer som lever på den grå sidan av lagen. Du har inte fel, men förklara dem för mig. Imperiet och unionen, de inkluderar i sina egna problem. Ducati, de vänder sin blick bort från oss. Och gudarna har svikit Sankt Eva. Vem kommer då du att vända dig till? Är det en hjälte du behöver, eller är det ett proffs? Vi monsterjägare, vi vet allt om desperation. Om du bara visste hur. Grågripen är ett minilive Sankt Eva som vi fokuserar på monsterjägarna. Sista timmar inför den ritual som kommer lösa alla problem som har en demondrake apokalyps att göra. Hashtag alla dör. 2-5 maj i Skåne. 600 kronor inkluderar mat, våningssäng, riktiga toaletter och en inlive bastu. Gragripen.se, anmäl er innan 1 april. Vi har en meetup på söndag.